Det här anger oxidationstalen för svavelsyra och syre här har oxidationstal minus 2. Väte alltid oxidationstalet plus 1. Jag har två stycken väte så här har jag totalt sett oxidationstalet plus 2. Här har jag fyra stycken syre som har oxidationstalen minus 2. Så, så totalt sett så blir det minus 8. Den här ska inte ha någon laddning så därför måste oxidationstalen som är positiva ta ut de som är negativa och det gör att det här svavlet måste ha ett oxidationstal på plus 6. Därför att 6 adderat med 2, det är plus 8 och här har jag minus 8.